fan, studenten kommer bara ske en gång i vårt liv. Nu har vi gått i skolan i 12 år. Vi ska fucka ur ändå, ska fucka ur hela stan. Jag bara, men alltså, är ni seriösa? Alltså, på riktigt nu? Det är så här, ilandsproblem, bortskämt. Hej och välkomna till Tänk till Talkshow. Mitt namn är Alexander Julian Zadrozny och idag ska vi prata om coronaviruset igen. Min första fråga då. Kollar ni mer på porr under corona? Eller mindre? Mer? Fast jag har faktiskt börjat sluta nu. Eller så här, jag känner mig... Jag försöker sluta. Okay. Sluta helt eller liksom tappa ner? Nej, jag tror inte... Alltså så här... Okej, jag tabbade mig i morse. Men jag försöker. Jag brukar ju analysera det mesta i mitt liv, men just det har jag faktiskt inte tänkt på. Jag får återkomma i kommentarerna. Jag kommer se till så du uppdaterar oss i kommentarerna. Okej, glöm inte. Kolla inte på sånt. Jag gör inte sånt. Överhuvudtaget. Kolla inte på sånt. Är du helt ärlig nu? 100% ärlig. 100% ärlig. 100% ärlig. Jag läste faktiskt att världens största porrsida fick en ökning på 24% i slutet av februari och mars. Och att mycket tyder på att försäljningen av sexleksaker gått upp med cirka 30-40%. Jag trodde det skulle gå upp mycket mer, ärligt talat. Men vad tror ni det beror på? Jag har beställt. Du har beställt? Vet du vad? Okay. Alltså, man mår bättre av att göra det. Man mår bättre. Alltså ibland det är så här... Jag är inte så kåt, det är så här, jag är trött. Eller så här, jag måste få energi. Tidsfördriv, eller? Tidsfördriv och bara så här, inget att göra. Men jag tror också att det kanske är så här, folk som, om folk bor tillsammans också, att det blir så här bara, okej, nu sitter vi bara inne, vi har varvat alla Netflix-serier, då är det bara chillet kvar. Liksom. Att det kan ju vara det också. Har ni fått några andra nya vanor under corona? Någonting ni kommer på? Att inte gå ut, eller så här. Att inte gå ut. Ja, man kan räkna det som en vana, okej. Men har ni några nya vanor under corona? Vad är det första ni tänker? Det var en svår fråga. Ja, Hålla avstånd. Alltså, tänka så här, ja, han kanske har corona, hon har kanske corona, men de inte märker av det. Så vana att tänka till hela tiden, eller? Tänk till. Det var bra. Nej, men det är så här, det är den här nya vanan, hålla avstånd. Det är den vanan jag har fått. Det är så här, hälsa så här, på det sättet också. Nej, men nu tänker jag bara porr bara för att vi pratar om det. Okay. Men det är att jag, alltså nu är jag slutat, men förut så började jag spara länkarna. Okej, alltså till... Framtida syfte. Okej. Om du hittar något du tycker om, du sparar länken till senare. Och jag skickar till en kompis. Så alltså nu är jag sagt så jag måste ta en paus. Ni har ett Excel-dokument som ni så delar mellan varandra och bara, ja, men det här dagens fynd liksom. Har ni börjat älta mer under corona? Lite kanske. Lite? Alltså man får ju mer liksom dödtid och inte så mycket så här som händer den här platsen, alltså utan det är mycket så här, man är med sig själv och liksom så här, man tar promenader och man börjar, alltså så. Men mer typ till det positiva. Jag ska inte säga att jag ältar. Kanske att jag liksom så börjar fundera på om det är, så här, är det verkligen bra människor i mitt närhet just nu. Kanske inte, jag vet inte. Alltså sådana där grejer. Men inte något dåligt faktiskt. Alltså, grejen är, jag ska inte säga att jag sitter i karantän på grund av mitt jobb. Jag måste gå till jobbet. Och det har gjort att jag inte gör som ni gör. Så här, sitter hemma, är bara hemma och sådana där grejer. Men det är så här, okej, jag har inte gått till gymmet. Det är alltså på grund av coronaviruset. Jag är inte ute med vänner, vi är inte ute på café och sådana grejer. Nu när det är lite svårare att så här, ta kontakt med folk och man måste så här, prioritera liksom, då känner jag att det blir positivt är att man faktiskt ser vilka personer som genuint bryr sig om en. Okej. Nej, men att det inte bara blir så här, bara, men vill du så här, utan att så här, människorna som verkligen har kontakt med en då regelbundet, det är ju de som faktiskt bryr sig om en. Också vilka man själv prioriterar under tiden. Ja. Man bara säger, jag har fett tråkigt, vem ringer jag? Man väljer alltså så här, det också. De svåraste tiderna, man ser vilka som så här hör av sig, vilka som vill umgås, vilka som så här, skiter i det totalt. Folkhälsomyndigheten uppmanar folk att hålla avstånd. Vilket är en av anledningarna till att vi är så få här idag. 2 meter. Men hur gör ni med social distansering? Om jag ser att tåget är fullt, ja, då hoppar jag inte på tåget. Jag brukar gå runt med så här, handskar, munskyddet. Det hjälper inte. Man märker också på andra människor. De vill inte sitta nära dig, de vill inte kolla på dig. Det är så här, Hatar människor, jag tror ensam. Om det finns ett land där social distansering är liksom bara folk vet, så är det väl Sverige. Det är Sverige. Och ingen sitter ju ändå bredvid varandra på tunnelbanan. Det Okej, är samma sak ändå. Det är så skön ursäkt också om man inte vill träffa någon. Eller om man bara vill vara i sin zon när man bara lyssnar på musik. Hej, vill du hänga? Bara, nej men sorry.
Skyller på corona liksom. Alla du känner som du har sagt att kommer se det här nu och bara jaha, okej. Nej, men jag är en kompis. Har ni någonsin skyllt på corona? Nej. Jag var min pappa i riskzon. Handen på hjärtat, jag har inte gjort det. Du har inte gjort det alltså? Nej, det har jag inte. Okej, men ni har gjort det? Nej, jag har inte gjort det, men alltså, jag känner alltså, en tjejkompis till mig. Det är så här, en kille har försökt träffa henne flera gånger. Min pappa ligger i riskzonen, jag kan inte träffa dig. Så shit. Du har gjort det? Ja. Jag är en väldigt introvert person. Jag behöver min ensamtid för att kunna funka som människa. Och det är väldigt skönt att kunna skylla det på någonting och inte bara säga jag orkar inte ses. För folk tror inte på den anledningen. Folk bara, vi kan bara hänga. Jag bara, nej, jag behöver min ensamtid för att kunna ladda upp och orka ha en konversation. Så här, jag skulle inte säga att jag har skyllt på corona. Att det är, så här, det är något jag egentligen inte har velat göra. Och bara, nej, det är corona va. Om någon kommer till och bara kör, vill med på fest typ. Man bara, du vet situationen just nu. Alltså, så här, har de frågat dig det? Ja, det har de. Och det blir lite så här, men typ så här, ska vi gå till fest eller så här, det ska bli fest nu. Jag bara, men alltså hörni, alltså läser ni inte nyheterna typ? Alltså ärligt så här, jag kan förstå även så här att träffas alltså 1 eller 2 eller 3 eller 4 så här, som vi gör nu eller om man sitter i någon park med så avstånd. Men så här, om man ska vara inomhus och typ så här 50% men hallå, nu får ni fan lägga av. Men jag skulle inte säga att det är att skylla på corona. Jag skulle säga att det är bara att hänvisa till corona. Så det har jag väl gjort. Hur tycker ni andra anpassar sig till den här krisen? Alltså, till exempel det här med mässpåtagningen. Okej, berätta. Alltså, det är så här, den blev ju inställd. Var du på mässpåtagningen? Nej, det var jag inte. Ja, men flera andra, alltså jag ser ju så här människor lägger upp på Snapchat, Instagram. Det är så här, men vad håller ni på med? Är du student? Nej, jag tog student. Ni alla har tagit studenten, eller? Nej, jag har inte gjort det. Jag har inte gjort det, men jag är med i elevkåren på min skola. Och vi alltså håller på med det där och får prata och bestämma lite. Men vad tänker ni lite kring den här mässpåtagningen då? Det är som du säger, den blev ju inställd. Men... Sen det kom ju ut en video, den här killen, han bara, det är lallish, så här, om vi har corona, jag ska stanna kvar hemma. Men det är så här, du vet inte, alltså, det tar ju 14 dagar tills att det blir synas. Och det är så här, kanske någon har det men vill inte visa det. Han smittar dig, du smittar andra. Och det är så här, alltså, det är bara en student, i slutet av dagen, det är bara en student. Exakt, och det är själviskt. Och jag tycker, alltså, ta studenten nu, fira sen. För liksom så här, måste man göra det nu? Och det är så här, och gör det bästa av situationen. Alltså, folk låser in, alltså, de tänker bara negativt, men man kan faktiskt göra saker. Det har gått runt att det var någon så här studentorganisation som hade skickat runt att bara så här, fan, studenten kommer bara ske en gång i vårt liv. Nu har vi gått i skolan i 12 år. Vi ska fucka ur ändå, ska fucka ur hela stan. Jag bara, men alltså är ni seriösa? Alltså på riktigt nu? Men så här, ilandsproblem, bortskämt västerländska jag har varit med om i hela mitt liv. Du ska ju ta studenten, eller? Ja, det ska jag. Hur ska du göra? Vår skola kommer låta oss springa ut liksom klassvis, men individuellt. Så att man ska hålla liksom... Man springer ut, men... Är det några sekunder mellan varje? Ja, det är från vad jag har förstått i alla fall. Men blir det inte lite stelt? Alltså jag vet inte. Utspringet förlorar ju sitt syfte nästan. Eller vad alltså, så här, på ett sätt kanske, men jag ser inte riktigt så här. Det var antingen det här eller att inte ha det. Så det blir så här, man får väl vara glad med det man har. Alltså, det jag tror är att ingen kommer hålla det där. Alla kommer springa samtidigt. Jag hoppas att det hålls. Jag vet inte riktigt hur mycket jag litar på liksom, främmande människor, så förmodligen inte. Men igen, jag ser... Det är väl mer att jag ser typ inte alternativet. Jag förstår att folk blir jätteupprörda om man bara skulle så här, platt ställa in allting. Så här, då fattar jag att folk skulle bli väldigt sura. Men nu försöker man ändå hitta kompromisser som fungerar. Finns ju alternativa lösningar. Ja. En tjej la ut på Twitter så hon gråter medan alltså hon har på sig studentmössa medan hon gråter. Vad håller du på med? Det är en student, du springer ut och blir vaskad kanske. Vad håller du på med? Varför gråter du? Jag kommer inte ta någon student. Man får sätta det lite i perspektiv. Och det vad fan, folk svälter ihjäl, folk håller på att dö och ni så här, får inte studenter. Man bara, okej, alltså, det kanske är dags att inse att ibland så är livet inte så rätt. Alltså, så här. Okej, men förutom studenten, vad är det värsta ni sett förutom studenten? Personligen eller liksom vad som? Ja, men generellt. Till exempel Hornsberg, så fort det är fint väder, all uteserveringar ute, alla sitter så här. Men va? Solen är ute, coronaviruset är fortfarande kvar. Vad håller ni på med? Ja, exakt. Men det var typ så här en challenge. Jag kan ha missförstått allt. Men det är typ att man skulle så här, försöka få corona genom att slicka försöka få corona? Ja, slicka på toalettstolar. Får man den av det? Nej, men det är alltså... Toalettstolar, oj. Ja, alltså det var någonting sånt där jag vet. Men det är en droppsmitta som kan ju fastna kontaktytor. Ja, exakt. Så toalettstolar av allt. Många använder ju datingappar som tidsfördriv. Vad ska man göra om man matchar? Jag träffar en från Tinder.
Men vi bor jättenära. Jag skulle inte, alltså det är den enda jag träffar. Alltså typ. Och några kompisar så fort. Alltså så här, min lilla klick eller vad man ska säga. Men jag skulle inte säga att man ska gå runt och hålla på och dejta nu. Det är bara så här. Men skulle du kalla det en... Eller hur skulle du definiera en coronasäker dejt? Alltså någon som bor i närheten. Typ cykla till varandra. Alltså inte kommunaltrafik. Och sen typ så här, se till att du verkligen klickar så att ni kommer fortsätta hänga. Och att ni inte, du slipper liksom inte en ny, för då liksom sprider det vidare. Okay, liksom så du sänker avståndet med appen liksom, Exakt, till att börja med. Sitta bakom plexiglas och ha en dejt. Vad säger ni andra? Till exempel nu, hon jag håller på med nu. Det är så här, vi sitter i en bil. Så här, Men i samma bil eller 2 bilar? Samma bil. Fönstren ner. Samma bil. Det är så här, vi är med varandra. Det är så här, alltid instängt runt omkring. Vi går till Donken. Alltså så här, drive-through. Är med varandra, en utsiktsplats. Så här, vi ska gå ut och röka. Men annars... Det där är mysigt. Alltså, det där är så mysigt. Tänk att vara nykär liksom nu. Det är fan dröm. Är det dröm att ni kör ja, vad fattar man är instängd, men de har verkligen alltså så här, du vet nykär, det bara pirrar i kroppen. Att ha en sån här quarantine bay. Exakt, och så måste man vara med varandra och man liksom kanske har en picknick inomhus. Det är så men jag känner, det är också en skillnad om det är så här, man har en person som man dejtar. För det är en så här, om du ändå träffar samma, det är därför så här, om man bor tillsammans så här, om man träffar samma person hela tiden är ju bättre än du vet om man går omkring och liksom har 6 engångsligg under den här tiden. Så att liksom, det finns ju nivåer i helvetet också så här, och jag förstår ju att man kräver liksom mänsklig närhet även i de här kristiderna liksom. Och jag tror inte att så här, igen, om man träffas en och en någon gång eller 2 att det är världens undergång. Men det är så harm reduction som är så mycket annat. Att bara så här, man måste kanske inte vara ute som så här Don Juan över hela stan. Liksom. Okej, men lyssna. Ni är på en dejt, det går skitbra. Slutet av kvällen får man hångla. Ja! Ja! Men jag menar, alltså, vad händer med alltså, du har aldrig karantän? Restriktioner? Alltså, jag tänker så. 2 meter? Förlåt, jag blev helt kär i min historia med picknick. Jag bara, ja, hångla! Men får man hångla? Ditt svar, bara ditt svar. Får man hångla? Om person, alltså om det är liksom en feeling och det är verkligen så här, alltså så här, om det verkligen så här lite drömmigt, gör det. Om det bara är så här... Ja, du bröstar ett virus. Du bröstar ett virus och en kyss. Okej, gör inte då. Nej, det är ditt svar. Vad säger ni andra? Alltså så här, emotionellt så vill man ju, men rationellt så är det nog inte en världens bästa idé. Ja, men vad då ska man så här, vara nära någon och sen bara vänta, måste bara tänka. Alltså så här, det går inte att... Absence makes the heart grow fonder, säger man ju, eller hur? Du får vänta ett par veckor eller månader. Jag har en tittare här som undrar, har ni vänner som lever på som vanligt? Och kan ni få FOMO, alltså fear of missing out, på grund av det? Jag får inte FOMO av den anledningen att typ, eller så här, alltså I'm missing out, sure, men det känns inte, det är inte fear of missing out, för det känns som en så orimlig grej att göra. Typ så här, som när jag sa att någon bara, tja, vill du hänga med på fest? Typ. Att så här, det känns så orimligt, så jag får inte... Så du känner inte den här ångesten att, fan, jag vill gå på den här festen, eller? Fan, vad skönt det hade varit, eller? Nej, jag får inte det. För att jag blir så här, om jag hade varit på den festen och bara, kul, då hade jag gått hem sen och bara, shit, hoppas jag inte smittar någon, liksom. Så jag får inte FOMO personligen, nej. Nej, samma. Har ni vänner som lever på som vanligt? Oh, ja. Och bara struntar i allt? Herregud, ja. Vad tycker ni om det? Det är så här, jag säger till dem. Vad säger du? Corona. Alltså, det är Corona? Nej, men alltså, Corona. Nej, men alltså, det är så här, men bro, vad håller du på med? Alltså, är det verkligen värt? Men då säger han till exempel, min närmaste vän, jag bor ensam. Okej, skit i dig bara. Det är ju omöjligt att inte veta vad det här handlar om. Jag känner då, om en person då är så ansvarslös att de bara skiter i, då är det så här, ja men okej, det får stå för dig. Så här, om du råkar... Alltså nu kommer jag låta jättehård, men så här, om du råkar smitta dina morföräldrar, alltså så här, ja, that's on you, liksom, synd. Jag har ju haft corona. När hade du corona? Ja, jag vet inte exakt när jag hade det. Ungefär? Men ungefär runt slutet av mars. Det var så här, jag reste runt. Ändå tidigt alltså. Ja, jag reste runt. Jag var i Spanien, jag var i Marocko, jag var runt hela Europa typ. Och sen så i Marocko kollapsade jag helt bara. Jag är helt sjuk, svullen, har svårt att andas, såna här grejer. Och alltså, det var jättesvårt så här. Så mina kompisar, de trodde att det var en vanlig så här, någon influensa. Vi är i ett nytt land. Och sen så kommer jag tillbaka hit till Sverige och då faller jag helt. Ska ta mig skorna. Alltså har precis kommit från flygplatsen. Då ramlar jag. Alltså, jag välter omkull. Ja.
Jag vaknar upp i en ambulans, åker till akuten. Ja, men då är det så här confirmed att jag har haft corona. De tog så här antikoppar någonting. Ja, du hade antikroppar. Du har haft det, okej. Det var så här, det var jätteläskigt. Men alltså, det var så här, jag var i ett annat land. Då var det som värst. Men sen när jag kom hit till Sverige, ja, men då fick jag så här, alltså, jag fick behandlingen. Det var så här, jag var i ett eget rum. 3 dagar efter så är det normalt igen. Men tror ni att ungdomar tar det på tillräckligt stort allvar? Nej. Verkligen inte. Det är så här, på grund av att människor har ju sett att jag fick det. Och jag också, alltså, jag kommit ut med det. Jag sa inte att jag har corona, jag vet inte vad. För att då jag skulle märka såna här grejer. Alltså, det hade kommit barnfason, såna grejer. Så jag var tyst med det. Men mina närmaste, jag berättade till dem. Jag bara, alltså, det är inget man vill ha. Och alla som tittar på här, corona är inget du vill ha. För att jag smittade min storebror. Min storebror blev svårt sjuk. Jag smittade min mamma och alltså, jag var nära på att förlora min mamma, om man säger så. Alltså, det är inte kul att ha det. Alltså, vad du går igenom och vad du låter andra gå igenom. Alltså, det är inget kul att kolla på. Alltså, ser din mamma eller någon alltså, nära till dig liggande på väg att dö. Det är inte kul. Och sen själv, alltså, det är så här, du mår inte bra, du har ont i ögonen, svårt att andas. Det är så här, du väntar bara, okej, snart är det min tur. Tack för att du delar med dig, verkligen. Jag har fått in ett DM från en tittare som undrar vad ni tänker om grupptryck kring att kramas trots att man inte ska. Så säg att du träffar någon på stan eller din vän eller någonting och den sträcker fram handen. Vad gör du då? Alltså jag glömmer väldigt ofta. Alltså jag är en kramare som person, så jag glömmer, men jag försöker ju alltså, så här, tänka på det. Jag tror jag omger mig med människor som tar det här på relativt stort allvar. Okay. Så alla som jag känner, de gör den. Jag tror att det är klart, det är ju inte omöjligt att man glömmer så om man bara men då får man väl bara se till att tvätta händerna lite extra. Själv så tycker jag det är jättesvårt att förstå hur allvarligt det är. Alltså jag förstår att folk dör, men jag förstår också att det inte är lika farligt som pesten. Så det är för svårt för mig att förstå. Så liksom försöker jag liksom hålla mig till riktlinjer och jag gör det. Liksom. Men jag har svårt att förstå. Det är svårt att greppa alltså? Exakt, och alltså, det är inte mer att man kan greppa det heller. Men jag tycker som jag har svårt att förstå det, vet jag inte riktigt hur allvarligt ska jag ha ångest varje dag över det? Ska jag vara jätteorolig och ha panik? Samtidigt som man ser de här studenterna som inte bryr sig så är det svårt för mig hur jag ska reagera och hur mycket kan jag göra? Alltså det är så många tankar, så många moraliska tankar så att man det är som man är fel vad man gör. Jag håller med, och för mig kan det också vara, jag har också lite svårt att veta exakt alltså vad är för mycket och vad är inte för mycket. För, alltså, om man tänker till exempel... olika länder har ju olika liksom, antal människor som får vistas ute över platser. Som, Sverige vi hade ju först 500 och nu har vi 50. Jag vet att nere i Israel har de 10. I Frankrike har de haft 2. Jag menar, det är ju väldigt stor skillnad på att vara ute max 2 och vara ute max 50. Så jag känner personligen att jag har väldigt svårt att veta så här... Och nu, det är klart jag utgår ju från Sverige, men jag tycker att det är svårt att veta så här, men liksom de franska forskarna och de israeliska forskarna och de ryska forskarna, jag menar, de har ju tillgång till all samma data och de har tolkat det på ett helt annat sätt till hur farligt det är och vad som är säkert. Så jag följer ju liksom myndigheternas råd eftersom jag bor här. Men jag förstår absolut att det är väldigt svårt att få en bild av så här, hur allvarligt är det här när så många olika länder och så många kunniga personer säger liksom saker som alltså det är magnitudskillnader mellan dem. Men samtidigt också skillnader på ländernas situationer. Vart länderna befinner sig i den coronakurvan som man pratar om oftast i media. Så det skiljer sig. Men vi går vidare till sista frågan nu. Och jag undrar, har ni tips på något riktigt bra tidsfördriv nu under corona? Jag har börjat försöka klara ut alla spel jag har. Hur många har du? Jag har många. Alltså många. Jag vet inte riktigt hur många faktiskt. Och samma sak med spel. Jag börjar så här, försöka klara ut dem och typ så här... Det tycker jag är jättekul. Det är så här, det tar tid. Det liksom så här funkar. Massa spel bara? Ja, och det är liksom så här, man tänker på något helt annat. Jag vill tillägga instrument också. Köp en gitarr, Vad spelar du för något? Jag vet vad saz är. Nej, faktiskt inte. Det är en sån här... Vad ska jag säga, mellanöster. Det är så här, den har lång hals. Den ser ut som nu vet jag vilken du menar. Och mitt tips är väl det vad jag gör. Jag skriver. Att så här, det är ett väldigt bra sätt. Speciellt, jag tror om man är lite förvirrad, om man inte riktigt vet vad saker och ting, vad som händer, att liksom skriva ner sina tankar, kanske få det till någon typ av historia, få det till någon typ av poesi, någon dikt. Jag tror att det kan göra mycket för en, också så här, få utlopp för mycket av samma känsla vi pratade om här, så här osäkerhet och lite otrygghet. Jag tror att skriva borde folk göra mer, så mitt tips är att skriva.
tack så mycket och tack för att ni var med. Och tack till alla som har tittat eller lyssnat. Glöm inte att prenumerera på Tänk till så ni inte missar våra kommande avsnitt. Och vill ni bara lyssna, då hittar ni oss där poddar finns. Tack så mycket, ha det bra, hej då! Hej då!